Hej och välkomna till Didaktiska laboratoriet. Mitt namn är Feke och den här kanalen är för oss som är intresserade av skolfrågor om skolforskning. I den här kanalen så delar jag med mig av mina erfarenheter som gymnasielärare på en liten skola i Norrland. Och även också utifrån mitt perspektiv som kvalitetssamordnare. Den här filmen kommer handla om rättssäkra bedömningar och om muntliga bedömningstillfällen. Vi kommer prata lite grann om den frågeställning som egentligen många av oss ställer sig. Hur kan man arbeta med de här frågorna i dagsläget? Kommer titta lite på forskning och sen kommer visa ett exempel från min undervisning. Varmt välkomna! Tidigare filmer så har jag pratat om planering, om lektionsdesign, om bedömningsaktiviteter, men även också om just AI-frågor som är väldigt aktuellt just nu. Och där har jag bland annat pratat om att jag anser att den betygsgrundande hemuppgiften är död. Och lite grann som att vi har pratat då om skrivande så har jag också funderat väldigt mycket på hur gäller det egentligen muntliga bedömningstillfällen. Gällande skriftliga så har vi ju många välfungerande arbetssätt idag som finns tillgängliga för oss som lärare. Till exempel att eleverna skriver uppsatser eller liknande i slutna skrivplattformar. Till exempel DigExam, Lexam.net eller liknande. Där man då helt enkelt vet att det eleven skriver där och då är elevens kunskaper. Men hur är det med muntligt då? Ja, även innan vi har haft AI som tillgängligt till oss så har man alltid kunnat fråga sig, vem är det som egentligen har skrivit elevens manus? Skillnaden idag är väl att eleverna har mycket lättare att kunna lättillgängligt generera välfungerande manus med bara ett enkelt knapptryck. Men ärligt talat så historiskt har vi alltid haft utmaningar med att eleverna kan ha hämtat manuset från nätet, en klasskompis kan ha gjort det, ett syskon eller de kan ha köpt det av någon annan helt enkelt. Så egentligen är frågan om AI och rättssäkerhet när det kommer till muntliga bedömningar inte jätteannorlunda jämfört med hur det var tidigare. Men däremot så måste nog jag känner i alla fall att jag behöver det. Jag reflekterar över hur kan jag pedagogiskt förändra min undervisning, förbättra min undervisning för att kunna möta upp de här frågorna och kunna skapa då rättssäkerhet. Alltså rättssäkra bedömningar, så som till exempel beskrivs i Skolverkets skrift då, betyg och betygssättning från 2018. Då säger de så här, citat. När läraren analyserar och värderar kvaliteten på elevernas kunnande behöver hon eller han ta hänsyn till hur giltiga och tillförlitliga olika underlag är. Slutcitat. Vad det betyder det är ju att jag som lärare måste ju kunna säkerställa att själva bedömningsprocessen faktiskt tar hänsyn till okej, gäller det här faktiskt elevens kunskaper? Det är ett kvitto på vad eleven kan för någonting och har lärt sig. Men även också att det underlaget som jag då ger eleven förutsättning att visa på faktiskt är valid och att det visar på det jag har, det jag söker efter som passar in i kursen. Och det kan vara frågor som tillförlitlighet, likvärdighet också minst sagt viktigt. Att eleverna också får likvärdiga förutsättningar för att kunna lyckas. Och det här är ju då någonting som jag måste ta hänsyn till både inför, under och efter bedömningstillfällen. Gällande forskning om vi tar då AI och om det kommer till muntliga frågor så finns det inte jättemycket där än, men det kommer säkert komma. Men det vi kan se däremot är att det finns en rad olika studier som trycker på då vikten av autenticitet, att det ska vara autentiskt när eleven då genomför muntlig bedömningstillfällen. Det vill säga att när vi pratar, när vi delar med oss av information så ska det, med ju mer autentiskt det är, ju mer passande då är själva bedömningstillfället. För att elevens kunskaper faktiskt syns. Och det här kanske inte alltid är det lättaste, utan det kan variera väldigt mycket mellan ämnen. Till exempel, ja, religionskunskap. Ja, men okej, vad är då autentiskt i det fallet i så fall? Ja, men det kanske kan vara till exempel att eleven står inför ett etiskt problem och behöver resonera kring det helt enkelt i samband med någon annan. I mitt andra ämne då, engelska, är det avsevärt mycket lättare för att där tillhör ju då muntlig förmåga en del av ämnet att kunna
konversera med andra människor. Det kan vara till exempel att hålla en presentation eller delta i ett samtal vid en middag eller vad som helst egentligen. Så där är autenticiteten lättare att kunna nå. Men det är en fråga som hjälper oss att kunna då göra bedömningstillfället mer säkert och att mer passar exakt vad ämnet egentligen är ute efter. Andra frågor som också lyfts fram är strategier. Att eleven då till exempel vid ett muntligt bedömningstillfälle behöver kunna visa strategier på att den kan använda sig av då språket eller talförmågan för att kunna ta sig över eventuella hinder. Tittar vi lite runt omkring i världen så kan vi till exempel rikta blicken mot då Cambridge som har ju sina muntliga examinationstillfällen av väldigt hög kvalitet. Där de beskriver då i sina beskrivningar för sin Cambridge ESOL speaking exam att så här, att det ska vara the process of speaking in the world beyond the test. Så det ska vara någonting som är mer än bara en isolerad provtillfälle. De beskriver till exempel att i deras fall då så parar de ihop kandidater för att de citat allows for a more varied sample of interaction. Candidate as well as candidate examiner. Men även också så visar de på vikten av att kunna ha flera olika testdelar för att kunna öka säkerheten när det kommer till bedömningsarbetet. Då skriver de så här: multiple part test format allows for different patterns of spoken interaction, questions and answer, uninterrupted long-term discussion och så vidare. Och att det här då finns då ett ganska rigoröst underlag med forskning då som just visar på att det här är passande för att kunna bedöma muntlig förmåga. Där de skriver att a variety of tasks and response types is supported by numerous researchers who have made the case that multiple task tests allow for a wider range of language to be elicited and so provide more evidence of the underlying abilities tested. Alltså att variation och olika typer av testtyper i muntligt sammanhang gör att det blir mer lämpligt och rättssäkert när det kommer till att bedöma de typerna av kunskaper som vi är ute efter. Så vad betyder det här då? Okej, vi vet om alltså att det finns lite utmaningar med rättssäker bedömning i muntligt format. Är det faktiskt att eleven som har skrivit talet eller inte? Men även också att vi vill göra autentiskt och kunna hitta strategier. Låt oss titta då på mitt ämne som jag undervisar mest i, vilket är då engelska. Och då har vi först här i bild det flöde som jag har när det kommer till mina lektioner. Det vill säga att jag, när jag undervisar en modul som jag kallar det för, så bygger jag alltid upp 12 stycken lektioner. För er som har tittat på den här kanalen förut så kommer ni kunna känna igen det här tankesättet. Att då den tredje och den sjätte lektioner så kommer det vara ett litet form av läxförhör på de sakerna som eleven har lärt sig under lektion 1 och 2 och 4 och 5. Och sen kommer ett större prov på till exempel läsförmåga eller hörförståelse under den sjunde lektionen. Och sen då under några lektioner får eleverna förbereda sig och sen så genomförs själva provet då lektion 11 och 12. Och det som är tanken här då, det är att eleven ska ledas framåt och att jag lär eleverna de saker som jag sen letar efter vid de olika bedömningstillfällena. Det kan till exempel vara särskild vokabulär eller en särskild typ av grammatik eller ett innehåll som de då på så sätt ska kunna redogöra för. Och låt oss då ta ett exempel ifrån min kurs engelska 7 där eleverna ska lära sig att kunna debattera och bli duktiga debattörer genom diverse olika retoriska knep. Så det vi gör då, det är att under då de här första 6 lektionerna så tittar vi på en fenomenal show från, eller program ska vi snarare säga, ifrån UR som heter The Great Debate, som visar då elever som debatterar diverse olika ämnen, men även också redogör för då retoriska stilfigurer, för hur man skapar argument, men även också hur vokabulär och flyt är viktigt för just muntlig förmåga. Och då har vi gjort så att vi har imiterat det här, vi har ju använt det här som en modell som eleverna får härma, de får testa på och tycka till och få argumentera och resonera om samma saker som de gör i det här programmet. Och sen då så kommer ett prov och sen så ska eleverna förbereda sig inför en debatt eller seminarium lite längre fram då under lektion 11 och 12. Och då ser instruktionerna ut på det här viset. Då är då tanken att jag har delat upp
Då är det muntliga bedömningstillfället i två stycken delar. Där det är tänkt alltså att den första delen, som är presentation, ska eleverna likt det här tv-programmet som vi tittat på hålla en 2 minuter, ett tal som en del av en debatt då. Om ett ämne som gruppen debatterar. Där eleverna ska då välja att vara för eller emot det här ämnet. Och vad det här gör, det är att jag som lärare kommer lägga större fokus då på vokabulär. Jag förväntar mig en högre grad av flyt för att eleverna kommer att ha förberett sig. Men även också när det kommer till innehåll. Just eftersom eleverna kommer kunna ha förberett både innehållets komplexitet. Ja, utifrån då såklart de kriterier som vi har, men det är en annan fråga. Nu tittar vi framförallt på själva bedömningstillfället och hur det är designat. Där, som sagt, första delen, då kommer jag ha mycket mer fokus på att här förväntar jag mig att det ska vara av hög kvalitet. De får ha till exempel stödlappar med sig, men jag förväntar mig att man inte ska stå och läsa ifrån dem, utan de ska kunna ha ögonkontakt, vara närvarande, kunna verkligen motivera oss som sitter och lyssnar att men det här saken de diskuterar är väldigt, väldigt viktig. Sen när alla i gruppen har gjort det här, när de har presenterat sina för- och emotargument, så kommer vi ha då själva seminariedelen, del 2. Här lägger mycket mer fokus på interaction. Och här kräver jag alltså att eleverna måste kunna resonera om sitt innehåll. Jag kommer kunna ställa frågor och förvänta mig förklaringar om det. Men även också att eleverna genom att ställa frågor till varandra, hålla med, hålla inte med, skapar då ett mycket mer autentiskt sammanhang där eleverna använder sig av sin engelska och visar på strategier att de kan hålla en hög kvalitet gällande språket och grammatik och flyt och så vidare. Även vid det här tillfället, när det kommer frågor som kräver att de måste tänka till och använda språket. Det här då leder ju till att jag som lärare kommer kunna också fånga upp då frågor till exempel gällande anpassningar och hur de väl anpassar sig efter, det vill säga själva innehållet och då det här sammanhanget. Och det här blir ju jätteintressant för mig som lärare, för då får jag både en bild av elevens förberedda material, men även också det oförberedda utifrån den dialogen vi kommer ha där och då. Och då tänker jag att bra, det skapar mig en större säkerhet att eleven inte bara läser av ett manus som någon annan kan ha skapat, utan även också att eleven får resonera och förklara och använda tankarna och kunskaperna de har på studs i situationen där och då. Och då såklart kommer jag vilja kommunicera till dem, men vad är det för någonting jag letar efter? Vad är det jag har lärt dem och vad kommer jag leta efter? Men det är ju en fråga om just själva bedömningsförfarandet efter själva, när jag sätter mig och tittar på kvalitet. Men det kan vi ta en annan gång. Är ni intresserade får jättegärna höra av er om det. Så sammanfattningsvis, det vi har pratat om i den här filmen, det är alltså att jag upplever att dagens skola ställer väldigt höga krav på just rättssäkra bedömningar än tidigare. Nu finns det fler verktyg som eleverna kan använda när det kommer till att kunna visa eller låta någon annan hjälpa dem att visa vad de kan för någonting. Och att på så sätt att komplettera muntliga presentationer med diskussioner eller seminarium är ett sätt att kunna nå dit och öka rättssäkerheten för att kunna skapa det här kvittot då som vi söker efter. Men även också, jag som lärare kan ta stöd i forskning, väl etablerade institutioners arbetssätt för att kunna då visa för eleverna att jag behöver en större bredd. Det här ska vara autentiskt utifrån så som resten av världen förhåller sig till muntliga prov och att på så sätt jag förväntar mig ganska mycket av er vid bedömningstillfället att ni kan visa vart ni lärt er. Och avslutningsvis då, att låta eleverna förbereda både och hålla presentationer följt av diskussioner eller seminarium eller debatter skapar då större autenticitet och låter eleverna visa sina kunskaper i flera olika sammanhang och deras strategier. Vilket gör att jag som lärare kommer kunna följa deras process och deras tankemönster där och kunna hitta då fler kvitton på elevernas inlärning. Så. Jätteroligt att kunna dela med sig av det här och det är alltid roligt att se när eleverna också verkligen levererar vid de här debatterna. Så det känns toppen. Och med det sagt så vill jag tacka er för att ni har tittat på den här filmen. Har ni frågor får ni jättegärna ställa dem i kommentarsfältet nedanför. Tycker ni att den här filmens innehåll har varit intressant? Kan ni gärna lämna den tummen upp för att signalera det till mig. Eller dela den till en kollega eller någon annan som ni tror kan finna det här innehållet intressant.
Vill ni höra av er till mig kan ni jättegärna göra det antingen här på YouTube eller på min att mejla mig på feke.norman@gmail.com. Och är ni intresserad av mitt arbetssätt och hur jag skapar lektioner och hur lektionerna ser ut i praktiken, så har jag också en hemsida som heter feke.online, där till exempel det här arbetet med The Great Debate och debatter finns allting väl beskrivet där. Och det kan ni också givetvis ta del av. Ni är alltid så varmt välkomna. Så tack så jättemycket. Ha det gott och på återseende.